ägnar dig åt kriminaljournalistik. Ja, om den vore lika vacker och fin som i min världen, det vore vackert. Ja, precis. Men jag tänker liksom att överhuvudtaget om man skriver om processer och handlingar som involverar alltså rättsskipning och så, hur förhåller man sig när man ska liksom göra det? Och du har gjort det både i fiktion och i fakta. Vad är din hållning? Ja, hållningen är ju att lagen finns ju där. Den finns ju även i fiktionen. Så att mördare och andra skurkar ska dömas enligt lagen. Men samtidigt parallellt med det, och det är ju vad litteraturen sysslar med, så plockar den fram andra typer av lagar. Lagar som kanske är ibland ännu viktigare för oss, oskrivna lagar. Så därför är ju varje roman så finns det ju en känsla av att sympati för den här mördaren eller för den här skurken som alltid löper parallellt. Ja. Som gör ju att lagen som gör anspråk på att vara något sånt, något så totalt, alltid har en konkurrent med ett myller av olika oskrivna lagar. Ja. Och vissa oskrivna lagar är kanske värre att bryta mot än den juridiska lagen. Precis, och det där var jättebra att du sa precis det här. För jag tänkte backa bandet i Muminvärlden och gå till Muminpappans bravader där vi kan hitta en diskussion om det här med lag. Och det handlade om Muminpappans ungdom, eller den blivande Muminpappans ungdom och hans kumpaner och hur det är ute med. Alltså det är ett sådant gäng unga grabbar som tar sig fram i världen. Och så vid ett tillfälle så funderar de på att de ska bilda en laglös koloni. Och bara det här en laglös koloni är ganska märkligt för att en koloni binds ju samman av vissa lagar eller förordningar eller så här. Och den som då liksom beskriver det här är joxaren. Så frågar joxaren, kan inte vi göra oss till en laglös koloni, frågade joxaren. Lagar är så besvärliga att komma ihåg. Kanske vi borde bryta mot dem först, sa Fredriksson. Jag menar, någonting måste gå på tok innan man vet att det behövs en lag. Men om man gör någonting tokigt utan att det går på tok efteråt, frågade jag. Behövs det en lag då också? Genialt. Men sen uppstår något tokigt med lagen. För man känner att den är tokig och då börjar vi ju diskutera även i den riktiga världen om den här lagen kanske inte är så bra. Om vi behöver en ny lag. Och är lagen inte bra så uppstår nog en allmän uppfattning om att vi nog kan bryta den helt enkelt. Och så kommer vi till Farlig midsommar. Ja. Där handlar det också om rätt och fel och där i synnerhet sympatiserar man ju med skurken. Där ser till och med Mumimamman. Med snusmumriken, ja. För det är ju förfärligt vad han gör. Men det har jag funderat mycket på. Varför kommer han undan? Alltså det är till och med så att när det blir klimax i den här boken, allting liksom när de i den här happening på teatern och så vidare och så vidare. Och fel folk har hamnat i fängelse. Alltså det vill säga Mumintrollet, Fjonkan och Snorkfröken. Och sen lyckas de komma ur det här fängelset. Och så kommer de roende. Och så skriker Mumimamman vid något tillfälle att fly, polisen är här. Att hon visste inte vad hennes son hade gjort. Men hon visste att hon tyckte om det. Ja, det är vackert. Vad man gör på det här sättet? Ja, det är moderns plikt, tycker jag. Att sätta kärleken över lagen någonstans. Om vi tittar på Snusmumriken då. Han gör ju som sin pappa hade gjort. Han gör det som sin pappa, fast ändå då med ett lite större liksom, moral hos honom. Joxaren är ju just en joxare. Var hittar du Snusmumrikens moral? Han ändå tar lite ansvar. Han befriar ju hattifnattarna här. Och skogsungarna. Ja, skogsungarna. Förlåt mig. Min muminkunskap brister ibland. Jag skäms. Skogsungarna, precis. Ja. Men, och han vill ju befria dem helt enkelt. Men det blir lite olyckligt för dem att istället för att springa fritt i ett befrielsens skrik så följer de efter honom. Och det tar han ändå liksom ansvar för. Tills han träffar Muminmamman. Ja, till träffa Muminmamman. Men han är väl den som vi ofta kan... Jag tycker det är så vackert med hela den här Muminvärlden att det finns karaktärer som alla representerar något i en.
Vi förstår ju den här, vi blir ju livrädda när vi möter vakter som säger att det är emot reglerna och jag måste bara följa order och jag måste bara göra det. Så tänker vi ju hela tiden på snusmumriken, den som struntar i sånt tjafs, i sånt bokstavstrognet dumheter. Men sen plötsligt när någon börjar att vända upp och ner och ställa till ordning, så börjar vi nog ändå känna att vi är lite som Hemulen. Lugn nu, rubba inte mina cirklar. Men snusmumriken är den klassiken som har svårt för regler, som blir begränsad av reglerna, som känner att reglerna är ett brott mot hans frihet. Och det är klart, det är vad regler är. Den begränsar vår frihet. Om man ser på snusmumrikens handlingsmönster överlag, så han är ju liksom ansvarslös. Okej, han tar hand om skogshungarna, det här ingår inte i hans plan. Men det är en begränsad tid och sen så skyfflar han över dem på Muminmamman. Men liksom genomgående så vill han ju dra sig undan ansvaret. Men han är den här tjusiga, den här coola typen. Ja, det är den klassiska mannen förstås. Konstnären som gränslöst ska leva i sin frihet. Mm. Och den kontrasten har vi ju hela tiden i Mumintrollen, som också är någon slags fråga om rätt och fel. Visst. Det är ju tryggheten kontra äventyret. Absolut. Visst är det så. Äventyret krävs ju för att det ska bli en berättelse. Men en central del är ju ändå det här lugnet, tryggheten i Mumindalen som då hotas, eller som behöver hotas för att leva upp innan det återinrättas. Och det tycker jag hon gör överhuvudtaget så snyggt i sina böcker. Annars är det klassiska i barnlitteraturen, i genrelitteraturen, det är att måla svart och vitt. Absolut. Det är ont och gott och det är hjältar, men här finns en annan form av liksom suddighet. Det är sant, det är sant. Och vi har ju alla läst Vem ska trösta knyttet och Morra, men nu ser jag på, när jag läser med vuxna ögon, så ser jag en enorm sympati för Morran som drar fram, som på något sätt är en av de här monstren. Just det, precis. Så plötsligt förstår man att det hotfulla kanske är någonting annat. I den här, det som fryser kring Morran är ju på något sätt det som ofta fryser kring den deprimerade. Du vet. Ja. Livet liksom dör för kraften i slut hos människan. I ensamheten växer någonting fruset, hotande. Och det är väl det som alltid sker. Det är ju sällan det triumferas att skurken får sitt straff. Det finns inget riktigt hånskratt överhuvudtaget. Det är ingen sån där i Muminböckerna, som det ofta finns i böcker. Äntligen så får den onda skurken som sin straff. Utan här har vi en sympati någonstans. Kan vi fan för alla. Sista sak som jag tycker är så vackert, som jag tänker på mitt eget liv med de här Mumintrollen. Det hon sa någonstans, är det inte i Boels bok jag läste det, att det enda, jag har kämpat så mycket för så mycket, men det enda ni tycker om, det är det som gick alldeles lätt och enkelt för mig. Mm. Och den underliga känslan att den där lilla parentesen blev ens liv. Det vi kämpar för och bygger alla regler, det vi ska skriva i exammeter och allting, men sen när vi plötsligt gör någonting helt tokigt, där kanske. Kanske det är så, ja. Tusen tack. Tack, Nina. Tack.